Exakt hur mår en guldmålvakt just nu? Det är helt magiskt glad, alltså. Det är helt sjukt där. Och jag, med fansen här, och de är helt underbara. Och, jag är så glad att jag vet inte vad jag ska ta mig till. Vad tror du kommer att göra så småningom då? Det vet jag inte. Det blir nog en överraskning, tror jag. Men jag ska vara med grabbarna och bara krama dem och vara glad. Vad säger du om ditt SM-slutspel? Jag tycker det känns jättebra. Jag har fått bra hjälp av grabbarna och haft bra självförtroende. Och fantastiskt roligt har det varit. Och med klacken och här, jag var så glad att spela. Jag har varit njutig varje sekund. Och det är fantastiskt. Hur mycket röst kommer du ha kvar imorgon då? Jag kommer nog inte ha någon röst. Jag börjar tappa den nu, känner jag. Det kommer nog försvinna helt.